My friend, you're crazy, you know? My behind want to fly. He doesn't know I want to fly. I'm very happy you don't have a Ferrari. Ni sitter där så Johan. Där är hela kroppen. Jag tror det är Johan. Hade jag inte redan kissat så hade jag Ja, men du, jag flyger rakt genom fucking fönstret för jag kan inte sätta på mig bältet. Jag håller i honom här. Kom igen. Det är bra. Vi är igenom den planen fast nu. Så de kör alltså. Jag kan inte kolla bilar. I love Dubai. Like Dubai? So far.